Eh, Triangelsvinkelsumma, vinkelsumma, eh, innan jag går igenom det. Så jag skulle vilja prata först om triangel, vad det innebär. En triangel har tre sidor och tre vinklar. Så betyder tre, tre. Tri på engelska då, eller oh, Angle, vinkel. Det är därför att det, är, det blev triangle på engelska. Uh, trevinklad vi, tre om man säger så. Ja, det är därför att vi, vi har den. Okay. Och det är, uh, om, man, om man ritar en trängel som, som de har gjort här, det spelar ingen roll hur den ser ut och markerar du 1, 2 och 3 och sen klipper du den och sätter ni dem tillsammans där, som ni ser där, 1, 2 och 3, så får ni 180. Jag brukar göra det med mina elever. Jag brukade göra det här experimentet med mina elever som gick i sexan eh, när jag undervisade på grundskolan. så Det har vi provat. Det finns andra sätt att prova berätta. Går, när det går i högre matematik då, så det finns andra sätt att, att bevisa att eh, vinkelsumman på en triangel är 180. och eh, ja på gymnasiet så måste mina elever bevisa det här. Okay. Så om det vet vi redan att det här är 35 och det här är 40 så kan vi räkna den här genom att den vinkeln V adderar med 40 grader adderar med 35 grader, det måste vara lika med så här, så 180. Okay. De har gjort så här tydligt. Men jag skulle ha lite ekohundslösning, om det är jag som, som är din lärare. Så jag skulle lära dig, jag skulle ha lärt dig att skriva ekohundslösning. Alltså alla vinklar, vinkel 1 som är vi, plus vinkel 2 som är 40 grader. Och jag skriver också en liten nolla där. Och 35, den tredje vinkeln då, är lika med 180 grader. Och då kan man addera den här. Så här har jag vinkeln plus 75. Jag glömde igen den där lilla nollan där. Grader betyder det, eller lika med 180. Och då kan jag tänka, vad får jag för att få 75 till 180? Så det är samma sak att jag tar minus 75 till ena Minus 75 där. Så har vinkel är lika med 180 grader minus 75 grader som det ser där nu. Så har vinkel är lika med 105 grader. Följer ni på det här sättet, det är jättebra också, men om ni gör redan så här tydligt strukturerat, då kommer ni gå vidare mycket, mycket vidare i er matematiska utveckling. Det var lite fel grammatik där. Ni kommer att utveckla mycket, mycket mer i era, i era kunskaper i matematik kan man säga kanske. Det, det, det <laughs> låter mycket bättre.